då är det, man ska huska att Statkraft är ju 100% ägda av staten, men det är att AS, de vill ju maximera vannvärdien. Och det var det jag begynte med. För när det kommer en massa ny vind in i systemet och det blåser likt, ja, grejt nog, då går prisen väldigt lavt. Men vad sker när vinden inte blåser? Då må ju alla dessa som har behov för kraft få kraft. Eller så må du bara slå av kraftkrävande industri. Det går inte an. Det går inte när du producerar ammoniak eller aluminium eller vad det ska vara. Då må fabriken gå 24/7, 365 dagar i året. Hela tiden. Ska du lukka ned en aluminiumsproduktion för exempel, så brukar du gärna 14 dagar på att lukka ned. För det är ju massa flytande metall där. Visst, strömmen går, smuck, så störtnar ju aluminiumet. Och då är hela anlägget totalt ödelagt. Det går inte an att driva industri med vind. Det är klin umulig, för det är ustabil kraft. Då må du ha magasin. I Norge har vi magasin. Och då är det att hvis det inte blir byggt ut mer magasin, men massivt mer vindkraft, så blir ju värdien på vatten i magasinet ändå mycket mer värt. Och när vi har i tillägg de nya kablarna till Europa, så är det en skrikande efterspørsel efter norsk magasinkraft overalt när vinden inte blåser. Ja, for å si det litt enkelt, kanskje kan kreve 10 kroner om några år per kWh. Och därmed, hvis du äger ett stort magasin, hvis du, kjære lytter, äger ett magasin som kan producera 10 TWh, då vill du att naboen din ska få anledning till att bygga ett magasin som är lika stort. Hvis du först har fått ett magasin, så är det det sista du vill ha att andra också ska få magasin. Och desto mer vind det kommer in i systemet, desto dyrare värt det norsk magasinkraft. Och när du lägger på den nya kablarna som kan producera sända 24 TWh i året, så sitter Statkraft, sitter alla magasinägare i Sør-Norge och efter kvart också i Midt-Norge och i Nord-Norge med en enorm värdi i dessa magasiner. Och därför värt, och dessutom så manglar Europa energi. Och det EU och Storbritannien inte har halverat sin produktion av fossilkraft och fossila källor i de senaste 20 åren. Men samlat sett så sitter ju Norge då på en enormt grön grein. Husk att vi, hvis du tar strømprisen i Tyskland och Frankrike nu ett år fram i tid och så säger och regnar den om till oljefat. Oljeprisen idag tror jag är $99. Låt säga $100. Hvis vi regner det om til kraftprisen ett år fram i tid i Tyskland og Frankrike, så er det $1000 per fat. Kraftprisen, framtidsprisen i Tyskland og Frankrike, er 10 ganger oljeprisen. Og hva kommer, og vi i år setter ny eksportrekord i, med gass. Vi sender 122 miljarder kubik till Storbritannien och kontinenten. Gasprisen är bara helt fantastisk. Men kraftprisen, strömprisen i Europa om ett år i Tyskland, hvis du vill köpa ett framtidskontrakt i Europa och Frankrike för ett år, så är kraftprisen 10 gånger oljeprisen.